varmt välkomna hit till Futurions AV om tech, kvinnor och hur vi formar världen. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jag jobbar på Futurion till vardags. Och i höstas, den 12 oktober, stod jag precis här och hade äran att få presentera antologin och boken Felkod kvinna som jag har fått skriva tillsammans med några fantastiska kvinnor, varav några här idag. Men då kunde faktiskt inte Ann-Marie Eklund Lövinder, som vi alldeles strax ska träffa, och inte heller Dora Palfi, som vi alldeles strax ska träffa, kunde inte närvara. Så för dem är det ändå lite boklansering. Så därför finns den här, om ni skulle vara intresserade och bläddra eller till och med köpa dem. Får den signerad också av Dora och Ann-Marie. Ja, så var det. Men alldeles strax ska vi också få Eleonora Svanberg också upp på scenen. Men jag ska bara börja med att säga att alldeles nyss, den 7 mars rättare sagt, det var inte så hemskt länge sedan, då lanserade Statistiska centralbyrån, SCB, sin årliga kartläggning av de vanligaste yrkena i Sverige. Några av er kanske tog del av undersökningen, men jag tänker berätta två saker. Och det första är att det vanligaste yrket för kvinnor i Sverige är då fortfarande undersköterska inom hemtjänst, sjukvård och äldreboende. 88% av anställda kvinnor. Bland män däremot är det absolut vanligaste yrket. Ja. Ja, det var faktiskt ganska bra gissat. Mjukvaru- och systemutvecklare enligt SCB. Ja, ja. En yrkeskategori där hela 80% är män. Och det är ju den dystra bilden av att allt få kvinnor fortfarande alltså söker sig till programmering och techsektorn alltså består. Och dagens samtal, tech, kvinnor och hur vi formar världen, har jag tagit initiativ till. För jag tycker att det är dags att vi pratar om det här, om vem som faktiskt kodar och formar förutsättningarna och allt från plattformar, designa tjänster och all, mycket av den utveckling och verktyg som vi sen ska använda. Och det formar också tankesätt, det formar, man kodar helt enkelt in, skulle jag säga, ojämställdhet för generationer framåt. En oöverskådlig framtid. Och därför måste vi prata om hur vi får också in fler kvinnor i techbranschen. Vi måste vara fler som påverkar och formar och designar vår framtid. Så det är klart att det spelar roll. Och det är väldigt viktigt och jag är väldigt glad över att vi kommer nu få på plats, upp på scen bredvid mig, tre enormt meriterade och framstående kvinnor inom området. Och jag vill faktiskt börja med att presentera Ann-Marie Eklund Lövinder, cybersäkerhetsspecialist och ledamot i regeringens AI-kommission. Välkommen upp, Ann-Marie. Var är du någonstans där? För många är du också en pionjär på området. Vi har pratat om att det behövs också fler förebilder på området. Och för många av oss som har stått på sidan så är du en sån. Du kom fram flera här innan och sa det. Där är du, okay. Får ta din hand. Vad kul. Jätteroligt. Välkommen, tack. Ann-Marie. Tack så jättemycket. Och så vill jag presentera Dora Palfi, min medförfattare också. Du är vd och grundare av Imagine Labs. Stämmer det? Ja. Vi ska alldeles strax få prata mer om det. Och till sist, men inte minst, Eleonora Svanberg, grundare. Får ni se till, ja. Grundare av föreningen Girls in STEM. Och jag är särskilt glad. Jättebra timing dessutom för det här samtalet på många sätt och vis. Det var ju en mässa igår bland annat delvis på det här området. Men framförallt för att ni två nu råkar just de här dagarna befinna er i Sverige. Ja. Ja. Du har precis nyligen kommit också hem från USA här för en tid sedan före jul. Där du också mottog en utmärkelse, tror jag, var det inte så? Forbes Tech Queens, vad heter det? Tech Queens Under 30 eller något sånt där. Ja, det var Forbes Under. Ja. Så var det. Jättehäftigt. Du kommer, jag ställer frågorna på svenska och du får välja vilket språk du svarar på. Ja. Vi kan alla engelska här. Och du är också hemma
Ja. Eller borta, eller hur ska det? Var bor du numera? Jag vet inte, Selling tror jag frågar. Var bor du numera? Storbritannien i Cambridge. Mm. För du studerar där också? Och... Ja, jag kommer prata mer om det sen. Men precis. Ja, bra. Men då har ni namn på tjejerna här, och så, eller hur? Ja, det låter bra. Ann-Marie, jag vill ändå börja med dig och fråga vad, att vi har den här underrepresentationen ändå som vi då ser inom techsektorn. Vad riskerar det för att få för konsekvenser, ser du? Som är långväga i branschen. Ja, men precis. Jo, men konsekvenserna, de är ju många naturligtvis, för mångfald betyder i en verksamhet lönsamhet. Därför att ju fler perspektiv du har, fler, och det handlar inte bara om kön, utan det handlar också om etisk bakgrund, och kulturell bakgrund, om ålder. Att ju mer diversifierade grupper vi har, desto mer framgångsrika blir företagen. Det finns ju mycket statistik och undersökningar som pekar på det också, så att det finns ju där. Men jag tycker också att vad är det för en oroväckande framtid eller tanke vi har framför oss om det är så att hela den digitala världen utvecklas i huvudsak av män, helst vita män. I medelåldern, alltså det blir ju väldigt homogent och det blir väldigt dåligt anpassat till olika användargrupper. Så det här är klart att det får enorma konsekvenser, skulle jag säga. Mm. Mm. Och särskilt du som nu har specialiserat inom cybersäkerhet sedan en lång tid tillbaka, så det är ju en het potatis som vi vet i samhällsdebatten också och i våran vardag. Vad kan det innebära att underrepresentationen av kvinnorna inom cybersäkerheten? Jag valde att vända på frågan lite grann. Och jag satt och funderade på det här. Så jag ska, för att säga så här, kvinnor bidrar ju till bättre cybersäkerhet på många sätt. Det ena är mångfald av perspektiv som jag var inne på. Att man tillför ju unika perspektiv och olika erfarenheter till cybersäkerhetsområdet. Och det här kan hjälpa till att identifiera andra typer av hot än killarna gör. Vi har lite andra perspektiv och kanske som hade gått förbi obemärkt annars. Det andra är innovation och kreativitet. Genom att inkludera kvinnor i cybersäkerheten så öppnar det upp för mer innovation, förstås, mera fritt tänkande, gemensamt i heterogena i grupper och kreativ problemlösning. Och kvinnor kan ju faktiskt komma med nya idéer och tillvägagångssätt som kan förbättra säkerhetstekniker och metoder. Och det tredje är kommunikationsförmåga. Alltså, jag har träffat så många introverta, duktiga utvecklare som gör fantastiska saker men som inte kan prata om det. De kan inte förmedla det, de kan inte förklara det. De ramlar nästan direkt ner i det här kaninhålet med tekniska termer och förkortningar och så. Och jag tror att som kvinnor har ofta ganska starka kommunikationsförmågor och det här är en avgörande... Det är avgörande för att kunna kommunicera och samarbeta med olika team, men också att kunna presentera det man vill åstadkomma och vad man ska göra. Och det sista är ju ökad representation och rekrytering. Genom att främja jämställdhet och inkludering i cybersäkerhetsområdet, då ökar ju också möjligheterna att attrahera fler kvinnliga talanger och få behålla dem. För det är väldigt många kvinnor i den här branschen som jag verkar i som känner sig ensamma, som inte har liksom någon att prata med, som gör att man hellre väljer någonting annat. Inte för att man tycker jobbet är tråkigt, utan för att man inte får det här sociala umgänget som man ju faktiskt så väl behöver på en arbetsplats. Så vi måste nå någon sorts miniminivå, kritisk miniminivå för att det ska bli attraktivt för andra kvinnor också. Så jag tycker att kvinnor är värdefulla förbättringar överhuvudtaget inom cybersäkerhet, tillför mångfald. Perspektiv, främja innovation, underlätta kommunikation och öka representation inom sektorn. Så det här är avgörande om vi ska få en robust och säker cybersäkerhetskultur. Mm. Bra, tack. Mm-hmm. Långt till dig. Jag förberett dig väl, märker det. Men då vänder jag mig till Dora. Du har ju grundat Imagine Labs och du gjorde det för att inspirera unga tjejer och icke-binära att intressera sig just för programmering. Hur jobbar ni på Imagine Labs med det? Så att säga? Jag hoppas det är okej. Jag kommer att prata på engelska. Ja, det går jättebra. But yes, I was also a developer first when I started my career. I was called the girl on the seventh floor. I was the only woman in my entire team at that large company where I was working. And that experience and also just being one of the few women studying really led me to question and believing that tech is our future. So we need diversity among the creators of tech. And so
first I started out working specifically with girls. So this was here at KTH. I had a research project. I worked with a lot of girls to try to create a product that would make it more inclusive and fun to learn coding with. I've also focused a lot since then actually to extend the definition. So yes, the girl is non-binary, but also on racial inclusion, especially because we focus a lot in the US. So it's also about, different dimensions of background, also children with autism. So really just being more inclusive in general. And so the way we do that, we have a few components of our solution, but essentially we came up with, and actually the kids we worked with have come up with a really creative way of learning programming in Python. So you learn to code through creating art and animations, and that's actually also lending a lot to student choice. So if a kid really likes basketball, that they can start coding a basketball. If they care more about Harry Potter, like we've had kids who coded like the sorting hat in Harry Potter. So every time you run the program, your little Imagicharm will display what house you belong to. So it really lends itself to creativity and that way being more inclusive. And so we have a consumer version of it where we started that like more than 250,000 kids have been coding with around the world. We can all learn. Most of it is from like 7 to 13 year olds. And then we have our like school version, and that's also the same, so kind of middle school. And that's mostly in the US, but we also had, like teachers in more than 70 countries who have been teaching with that. Mm-hmm. Men hur avskräcker vi? Det var intressant. Men vad är det som då tar emot? Ni gör de här fantastiska insatserna i tidiga åldrar och sådär, men det är ju någonting som ändå bromsar för att vi fortsätter. Mm. Hur kan vi avskräcka? Liksom, är det avskräckande miljöer eller vad är det som är det stereotyper? Vad är det som gör att det liksom inte fortsätter intresset, tror du? Yeah, so it's really important that most research shows that when kids are younger, they're still more equally interested. And then it's between the ages of like 10 to 14 when most of the girls start to lose their interest and confidence. And so we saw that our product is really like the core age group is like 10 to 13 or 10 to 12. And so it's really important at that point you start to build up the confidence and the knowledge. But also something we focus on a lot is that when you write code, you're going to get error messages. So it's fine. Like you don't have to be perfect. And like even our lesson plans like have a whole section on errors are your friends. Like failing is part of the process, because a really big part of it is that girls don't want to make mistakes, so then they gravitate towards the thing that they know they will excel at. So usually humanities, you know, if you will just study it, you'll be able to do well on an exam. But in mathematics and the computer science, like it's more a process of like having to go through that struggle and feeling like you're failing. And so that's part of it. If you're able to learn that at this age, that will be very critical. And then I think another part is, of course, like seeing more role models, but also I think having more peers who are interested in it. So we also saw that the community is really important, like for girls who have friends who are also interested in STEM, it's very helpful. So yeah, having the peers, having the role models. And then one more thing I would say is, unfortunately, there is a lot of like bias in society. And like growing up, I saw this. I was never actively encouraged to pursue computer science or mathematics. Even when I was in like my higher level math classes, I was told that, okay, the guys will try it out on the computer. You can just do it on the paper because you're not going to end up doing this anyways. And unfortunately, that still holds today. And oftentimes when kids don't do so well in, let's say, math or science, like in the case of boys, oftentimes parents like get a tutor because they think, oh, my child has to do really well. But if it's a girl, then oftentimes parents just accept it and think that, oh, yeah, like girls are not meant to do this. And so I think these are also the things that kind of like we need to change on a societal level. So this type of bias. So it's one thing that not discourage girls, but then also like to actively encourage and support that they can succeed in that journey. Ja, och i boken vet jag att du dessutom, nu kan, jag tror inte du nämnde det nu, men du, där lyfter du också hur viktigt det är att också lyfta in i miljöerna konst, olika kreativitet och humaniora med tech för att det ska bli också mer. Right. And also, I think, there is research showing that, for example, often girls are more interested in like computer science if they think of it as a tool to achieve something better for the world. So, for example, you can build an app to help the environment or your friends, or, you know, there's a purpose to it and not just like learning computer science because of it being computer science. Yeah.
Vi har mycket att jobba med andra ord. Ja. Och Eleonora, du tyckte att vi hade så mycket att jobba med så du startade en förening. Ja, så man förändrar. Ja, berätta om. I alla fall om man är ung. Så jag tycker att ungdomsrörelsen i Sverige är väldigt bra. Det finns mycket bra möjligheter att kunna förändra och påverka när man är ung. Så i gymnasiet så pluggar jag en kurs i Oxford, matematik och fysik såklart, vad annars pluggar tjejer. Och jag fick massa kommentarer och som typ, ja, hade mina föräldrar tvingat dig hit? Jag var så här, mina föräldrar visste typ knappt att jag skulle åka hit. Och det fick mig att fundera och sen kom jag ihåg att jag letade upp statistik och så var det ganska tydligt. Alltså att det var inte så många tjejer som läste det här, och speciellt på högre nivå. Och jag tänkte, ja, men vad ska vi göra åt det här? Och då var vi då fyra tjejer som startade den här föreningen, Girls in STEM. STEM står för Science, Technology, Engineering and Mathematics. Och det började som en lokal förening i Linköping. Vi jobbade väldigt mycket med höstlov, precis som mycket som Dora sa, är mycket speciellt forskning är ju det som vi jobbar med också. Så vi hade liksom höstlovsläger, de fick testa på att programmera. Men sedan så växte vi mer och nu är vi nationella och har en digital plattform. Och det vi har märkt nu är att mycket, och nästan inte, ja, mycket beror på just förebilder, det beror på stereotyper, det beror på din självbild i en STEM-kontext. Och det är just för att vi upplever, vi pratade om det innan, matematikångest, PISA-resultaten från den senaste PISA-resultaten visar att tjejer känner mer matematikångest, hur vi känner oss smarta, vilka är det vi tänker på när vi tänker på en forskare. Jag själv pluggar teoretisk fysik, jag tänker på Albert Einstein, jag är inte Albert Einstein. Vilket jag är glad för. Men det är typ sådana grejer som vi vill ändra. Och inte heller kanske peka på Nobelpristagare. För det är inte de som kommer hjälpa en tjej som kämpar med matte när hon känner att hon är för dum för det. Utan det är de här relaterbara, det är de här kompisarna, det är de i communityt. Det är de som är mänskliga. De som hatar, jag älskar matte. Men jag hatar matte när det går dåligt. Jag älskar fysik, jag hatar matte när det, jag hatar fysik när det går dåligt. Det är vi som... Ja, jag vet inte. Vi som kämpar och pluggar fysik som man behöver göra. Matte och fysik och teknik och allting är ämnen som man tror att man har eller man inte har. Men det är precis som vi har pratat om. Det är någonting som man behöver plugga. Det finns så mycket saker man kan göra. Men ja, det är därför vi startade föreningen. Ja, jag tyckte det var jätteintressant när du sa det här med matematikångest. Ja. Vad är liksom... Vad är det? Ja. Precis. Så, och är det väldigt tydligt kopplat just till tjejer? Och... Ja, så matematikångest är någonting som tyvärr ökar i dagens samhälle. Vilket är ganska skrämmande för en som tror att matematik är lösningen till väldigt mycket av våra samhällsproblem. Men så enligt FISA så undersöker då unga tjejer och unga killar hur de gör ifrån sig på skolan. Och då visar det sig att oavsett vad för betyg, oavsett om du är en tjej som är jättebra från i matte, så känner du matematikångest. Och vad säger det här då? Jo, men det säger att det inte har att göra någonting egentligen med din potential, utan har att göra med andra faktorer. Vad samhället säger, hur du känner, din egna självbild, ditt självförtroende. Det här är någonting som jag kämpar med otroligt mycket. Jag har pluggat matte vid Cambridge. Liksom där sitter liksom Nobelpristagarna typ. Och jag känner ju mig helt dum i huvudet hela tiden. Betyder det att jag inte är bra på matte? Nej, det betyder att jag håller på att lära mig matte. Liksom. Det är så det är. Men det är inte så lätt att komma dit. Jag har jobbat med den här frågan väldigt länge. Jag är väldigt klar, jag kan säga det, men jag håller på att skriva en bok som ska publiceras i sommar om just att skapa matematiskt självförtroende. Just för att det här är så pass stort inom det här fältet. Och jag tycker att många pratar matte. Liksom så här att, så här, många kan vara duktiga på matte. Men det är inte så många som pratar om de här känslorna som kommer när man håller på med matte. De här soft skillsen som man också behöver för att hantera det här. Och är det egentligen rättvist att vi behöver jobba på de här känslorna? Nej, det är det inte. Det är inte vi som har skapat den här strukturen. Hjälper liksom, jag tänker ju så här mediebilder och sociala medier. Det var inte så länge sedan vi såg kanske på de här TikTok och andra där girl math. Jag vet inte om ni... Ja, nej, precis. Det var så här underhållande, ja, jag gjorde... grejer. Ja, jag vet. Så, ja. Jag gjorde faktiskt via girl math och så var det jag som pluggade matte på Cambridge. Jag var det här girl math. Ja, men det var jättekul. Ja. Det var ett bra motinlägg. Liksom, så. Precis. Och det är ju sånt som spelar roll och det är därför jag... Man fördummar liksom, man ironisera kring... För de som inte vet så är jag vad kidsen kallar för influencer också. Jag har ungefär 200 000 följare och det är självklart att det jag vill influera är att hålla på med STEM. Hålla på med teknik och matte och fysik. STEMfluencer. STEMfluencer, tack. Det står det på min hemsida. Just för, ja. Men det jag vill influera är i alla fall det
Och varför hänger jag på sociala medier? Och varför pratar jag om det här på sociala medier? Jo, men det är för det där unga är. Mm. Visste ni att unga söker på TikTok när de vill få information? Mm. Det är liksom, vi behöver hänga med på det här, och om vi vill prata med dem, så, vilket jag vill göra, så behöver man vara där. Och då blir man relaterbar automatiskt. Så då kan man få den här förebildsaspekten ganska lätt. Mm. Ja, men det är vi vet att vi också stod här i oktober, inte bara att vi har liksom sociala medier då som det översköljs med massa av de här fördumma, liksom ironiska kanske klippen som dominerar och får stor spridning, ja, och sätter också bekräfta liksom en bild och det som vi äger. Ja. Och sen så stod jag här och svor över i höstas över Oppenheimer till exempel. Ja. Den långa, jättesega filmen. Ja. Nej, men den är jättebra, men den är ju för lång. Ja, i alla fall. Och jag lackade ju redan efter 20 minuter, och det var ju för att inte för att jag så, ja, i alla fall. Det är kanske lite jag. Men efter det tog ju 20 minuter innan den första kvinnan kliver in liksom i filmen, och jag menar, och vad är hon då? Jag framstår så snarare som någon slags assistent och sekreterare, och alla vetenskapskvinnor bara utesluts liksom ur historieberättandet. Man blir ju fruktansvärt provocerad. Så man ska ju stänga av. Man ska ju inte titta. Man ska inte göra det. Så jag gjorde det. Jag fick alltid frågan då, vilken föredrag du, eller, för jag såg båda på bio, både Barbie och Oppenheimer, förlåt, båda mina är såklart Barbie. Obviously. Och de bara, men det var ju fysiskt, du måste ju föredra Oppenheimer. Jag bara, nej, Barbie. Ja. All the way. Ja. Men om det är någon tröst kan jag säga, jag visste inte att det fanns, hade jag vetat att det fanns matteångest, så är det jag led av på, i skolan kan jag säga. Men, men det går bra ändå, även fast man inte är superbra på matte. Så det finns andra vägar liksom, att ta sig fram på. Ja, nej, men precis. Jag tycker jättemycket om teknik, men matte var liksom, nej. Men vad gör skolan tillräckligt då? Jag tänker så här, jag fick en summering här i 10 punkter om unga kvinnor och tech framför mig. Och då står det så här, 1 av 10 anser sig ha lärt sig mycket om IT i skolan. 1 av 10. Är det tillräckligt? Ja. Det har jag inte tagit med. Nej. Nej. Nej, det är inte det. Mm. Nej. Nej. Mm. Nej. Jag tror att de lär sig mer hemma av varandra än i skolan. Ja. Mm. Men borde skolan och högskoleutbildningarna göra mer då? Ja, gud ja. Vad skulle de kunna göra? Nej, men det här måste in i alla ämnen. Det måste integreras. Vi kan inte ha liksom ett IT-ämne eller tech-ämne, utan man måste försöka integrera det i konst, musik, i historia matematik för den delen. Men så att det är klart att du skär ju på tvären. Liksom. Programmering är väl redan obligatorisk i mattekurserna på gymnasiet. Mm. Men problemet är att, för jag undervisade i matematik på gymnasienivå, men då var det många mattelärare som inte vet hur man lär ut programmering. Även fast jag det vet jag att någonting ni har jobbat mycket mer. För då blir det liksom, nu ska de lära sig programmering, men då vet inte ens lärarna, så hur ska de då kunna få in det? Och det är också samma med cybersäkerhet. Varför är inte det ett obligatoriskt ämne i högskoleutbildningarna? Systemvetenskapligt till exempel, det är inte ett obligatorium där. Och jag pratade med Göteborgs universitet och en av de som jobbar där, och han sa att men det finns inga lärare. Vi kan inte införa ett obligatorium om vi inte har någon som kan undervisa. Så vi måste liksom börja riktigt från grunden om det ska bli bra. I think same with AI. I was reading up on it in Sweden. It should be started to be offered in high schools to teach AI, but it was the same. I think the requirements for teachers to be able to teach that course, they had to take like, I don't know, 1 year worth of credits in university. And like, what teacher has the time to do that? Yes, on top of their job. Yeah. So it's usually the teacher, I think, a need is huge. And that's why it's a big limitation. And I think what we do a lot is imagine exactly provide our like materials that can be used in other classrooms. So yeah, you can teach coding in like literature, music, and social studies, and it has to be so easy for the teachers who never coded before. And it's actually the same anxiety that they have to get past that they can code that can really relieve it. Yeah. Mm. Och du har ju redan varit inne på det att att vikten av också, förutom att högskoleutbildning gör mer, så har vi också ett behov av fler förebilder generellt. Det vill jag lyfta särskilt, för det gör vi också faktiskt i boken, eftersom de flesta av oss kan nämna kanske 3 till 5 män som har varit framgångsrika på området, men det är få som kan rada upp några namn på kvinnor. Inte minst den som skrev
världens första algoritm, Ada Lovelace, så att vi har, så att vi kan också ha en annan berättelse när vi lämnar lokalen här ikväll, att vi har lärt oss både namn och uttryck och några verktyg som vi alla kan då påverka utifrån den plattform vi alla verkar på då, så att vi får ändra den här bilden. Och allt fler kvinnor ser jag också i undersökningar anser att tekniken är anpassad efter deras behov. Det är någonting som växer, visar sig. Det såg jag här bara igår. Så det var ju någonting som förvånade mig. Ja, det är ju bra. Då måste vi snart bli för riktigt förbannade och göra någonting åt det här. Exakt. Har jag några frågor från, några fler frågor från publiken innan jag släpper våra panelister här? Var det någon som vill passa på nu när de är i Sverige och när vi äntligen får tag på Ann-Marie här? På samma ställe, samma tid. Det var det en bedrift. Ja, varsågod. Vänta. Ja, bra fråga. Död eller levande? Både och. Ska jag börja? Okej, jag börjar. Jag vill... Okej, jag tar en död. Nej, jag tar båda. Okej, jag tar båda. Döda. Hon heter Sophie Germain. En matematiker som inspirerar mig väldigt mycket. Dels för att hon älskade att hålla på med matte som hon inte kunde nå några resultat i. Hon liksom älskade att hålla på med matte utan att det faktiskt nådde, eller liksom gav någonting. Hon föredrog det. Hon föredrog hennes favoritmatte, vilket har talat för alla andra matte. Även fast hon kanske hade fått resultat. Och för att göra det här fick hon publicera under ett manligt namn. Och jag var inte tillåten att hon blev jobba obetalt och liksom allt det här. Och jag tycker att det är obviously fel såklart. Men jag tycker det är inspirerande att hon känner en sån passion. Att hon vill liksom fortsätta. Hon bara, det här är det jag vill göra. Det här är jag är bra på liksom. Den levande är min forskningshandledare för min, när jag ska doktorera. Jag är väldigt, väldigt tacksam över att jag kan säga att hon är min förebild. För jag tycker att det är väldigt viktigt. Men hon är en cool teoretisk forskare, teoretisk fysikforskare på, i Oxford. Och är otroligt stöttande som en mentor för mig. Just att hon är liksom kvinna och har startat upp hela hennes fält. Men även att när jag sa att jag ville ta ett sabbatsår så sa hon, det är klart du ska göra det. Då sa jag, för jag vill jobba mer med jämställdhet inom STEM. Så sa hon, det är klart du ska göra det. Så ja, väldigt tacksam. For me, I think, especially since I became more like an entrepreneur, it's also a really big problem. There's not so many women entrepreneurs building really big companies. Someone I've been able to connect with as a mentor, her name is Debbie Sterling, and she built like, it's called Goldie Blocks, like a company, more like construction toys for girls, and also like a really big media company that's creating a lot of content around kind of like, yeah, more gender inclusion in STEM. So she's great. And I don't know, I follow like Melinda Gates, or I guess like Melinda French work a lot, because I mean, she also came from tech, and I think that's something that's like powerful, that like she understands and does a lot of work on kind of gender inclusion. So yeah, great. Ja, förebild. Jag har ju två väldigt viktiga förebilder från min universitetstid som liksom var de som vägledde mig. När jag valde just systemvetenskap, jag visste ju egentligen inte vad jag gav mig in på överhuvudtaget. Det var så här, ja, det kan jag väl göra. Och det var då Louise Yngström som var professor i informatik på Stockholms universitet. Otroligt skarp, väldigt, väldigt stöttande. Och ja, hon hade med sig sina barn liksom på föreläsningar ibland när det inte fanns någon vakt hemma som kunde ta hand om dem. Så det var ganska... Ja. Lös, släppt sådär ibland. Den andra är Agneta Blad. Och där jobbade jag i en grupp forskare i statskunskap som forskningsassistent heter när man inte själv har någon utbildning på sig, när man inte är färdig. Och hon var också väldigt pushande så att talade om för mig, det här borde du göra. Du borde skriva till statskontoret och säga att du vill börja jobba där, för de är väldigt på det här med ADB som det hette på den tiden. Så. Och hon var ju själv då, hon blev politisk sakkunnig sen på utbildningsdepartementet tror jag, och rektor på universitetet Kalmar så småningom. Fantastisk kvinna också, så att det är jättekul. Men sen har vi också manliga förebilder, och det handlar ju mycket om att det finns, alltså man ska inte glömma det finns väldigt mycket stöttande chefer och stöttande män också i det här. Och en av dem är faktiskt min tidigare chef, Danny Arts, som är väldigt, väldigt drivande, väldigt tolerant, förstående, peppar och så. Han har ju liksom hela tiden varit så här, det där kan du fixa, det gör du, det är inga problem. Så, ja, väldigt roligt.
Häftigt. Och inte minst får jag väl tipsa för er som inte redan följer de här fantastiska kvinnorna, så finns ni på LinkedIn, TikTok. Ann-Marie, du måste ju börja där som influencer. Ja, det är aldrig för sent. Nej, men så, ni går att följa på alla de sociala mediekonton. Ja. Någonstans fick gränsen vid Instagram. Så jag bara, orkar inte mer nu. Ja, men vi hittar er i cyberspace helt enkelt. Det gör ja. Det kan jag verkligen rekommendera. Ja, vi finns också tillgängliga här och pratar vidare med under kvällen. Tack för er uppmärksamhet. Thank you.